Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Tre solar. Det här är ett kostymdrama som utspelar sig i medeltidens Sverige när digerdöden svepte in och dödade mer än halva befolkningen. Detta är en film som jag haft på min att göra-lista i flera år, men varje gång jag funderat på att ta upp den har jag bara sett ett kort klipp från den och ångrat mig direkt. Och det är inte främst för att den verkar vara totalt värdelös, utan för att den verkar vara så fruktansvärt tråkig. Bara titta på det här. Vad får du att tro att just vi två skulle komma undan? Därför att några måste ju komma undan. Förstår du? Även om filmen hade nästan 20 miljoner i budget och halva filmsverige i rollistan, så räckte inte det för att spackla över alla filmens brister. När den kom ut 2004 blev den sågad av i princip alla recensenter och många sa att det var den sämsta filmen i modern svensk filmhistoria. Då hade ju ännu ingen behövt se Sean Banan inuti Sean-Afrika och hela Sune-trilogin, men det säger ändå en hel del. Låt oss börja med omslaget. Eftersom det här var tänkt att vara ett storslaget epos på Hollywood-nivå är filmtiteln självklart skriven med fonten Traja. Har du inte hört talas om den så har du antagligen ändå sett den på typ varenda filmposter och DVD-omslag någonsin. I DVD-menyn står dock alltid typsnittet Papyrus. Nu fattas ju bara att undertexterna är skrivna i Comic Sans, så har filmen gjort ett hattrick i överanvända typsnitt. Undertiteln till filmen är Ett gripande äventyr. Jag kan säga redan nu att det varken är gripande eller särskilt mycket till äventyr. Men ett stämmer ju i alla fall. Och det bästa betyget de kan skryta om är en 4 från Göteborgspostens ungdomstidning Graffiti. En tidning som nu är nedlagd. Nu vet jag inte ifall de här två händelserna har med varandra att göra. Men man börjar ju undra. Jaja, låt oss börja glo på skiten. Filmen handlar om Hanna, som spelas av Lena Endre, som vid den här tiden var gift med filmens regissör, Richard Hubert. Till skillnad från vissa andra som får huvudroll av sina män, Lena Bergström, så är hon faktiskt en rätt bra skådespelare, så jag är ändå rätt okej med det. Hanna är en strong independent fåraherde som tar hand om sina barn själv, medan hennes man Ulf är iväg och slåss i korstågen. 4 år. Så länge har det gått sedan du for, Ulf. 4 år sedan du lämnade mig här med barnen. Redan här uppstår ett antal problem. Filmen utspelar sig runt 1350 när digerdöden kom till Sverige. Men det sista av de klassiska korstågen i det heliga landet slutade år 1272. Så vart exakt är det Ulf har åkt? När den här filmen ska utspela sig pågick bara ett korståg. Och det var mot Aydin-emiratet i dagens Turkiet. Men de som deltog i korståget kom inte från Sverige utan från delar av Italien, Cypern och Rhodos. Faktum är så är det inte ens säkert att några svenska riddare överhuvudtaget deltog i korstågen i Mellanöstern. Så när Ulf sa att jag drar på korståg så menar han antagligen att jag sticker till grannbyn och super upp alla våra pengar med grabbarna. Han är i alla fall på väg hem från hagen med sina barn. Blåser det som far alltid gjorde när jag var liten? Nej, inte nu igen. Jo, nej, men jag har gjort det 100 gånger. Men snälla! Det har knappt gått 2 minuter och all trovärdighet är som bortblåst. Först och främst barnskådespelarna. Men snälla! Det är ju inte ungarnas fel att de inte är Oscarsvärdiga skådespelare vid 7 års ålder. Men de kunde väl kasta några som inte bara utstrålar "Oh my god, jag är med i en film! Oh my god, oh my god!" Dessutom, och det här är ett problem som är genomgående i hela filmen, det går inte att ta karaktärerna på allvar när de pratar fucking Dramaten-svenska. Ja, jag tänker överleva det här. Och flickan ska med. Det känns typ bara som att några teaterskådespelare är på live eller något. Jaja, de rider in i staden de bor i. Om man bara tittar snabbt på de här bilderna ser det faktiskt rätt ambitiöst ut. De har byggt upp husen och muren på riktigt och folk går i någorlunda tidstypiska kläder. Men kollar man lite noggrannare finns det så många problem. Vad exakt lever de här människorna på? Så vitt man kan se är det bara öde slätter runt hela staden och inte en enda åker. Så äter alla bara gräs och buskar. Snyggt att de ser till att filma rätt ner i marken ända tills karaktärerna är framme vid muren så man säkert inte ser att de inte byggt muren längre än precis dit där bilden tar slut. Och på tal om muren så är den rätt värdelös som skydd i och med att den inte har en port. Man ser också att det är stora glipor mellan stenarna i muren. Men när sådana här murar byggdes på riktigt packar man stenarna tätt och använder murbruk för att hålla ihop dem. Antagligen har de gjort så här för att muren ska vara lättare att plocka ner efter inspelningen. Men om en medeltida mur varit byggd så här i verkligheten hade en anfallare bara kunnat plocka ner den sten för sten och tagit över staden. Om man då inte gått rakt igenom huvudingången eftersom att det inte finns en fucking port.
Vart exakt är alla de här människorna på väg? De går ju här för att regissören tyckte att staden behövde se lite livad ut. Men vad vi kan se finns det absolut ingenting att göra här ute. Inga byggnader, inga åkrar att ploga, ingenting. Så gick alla bara ut på en promenad eller? De kan heller inte ha gått där särskilt ofta, för vägen till staden är knappt ens upptrampad. Och på tal om att trampa så borde den här gräsmattan förvandlas till jord för länge sedan om så här många människor går på den varje dag. Faktum är så är den medeltida stad antagligen inte haft en jävla gräsmatta till att börja med, eftersom det skulle krävas att en massa folk gick och slog ner gräset med liar hela tiden istället för att göra något produktivt som att jobba på åkern som inte fucking finns. Och slutligen, varenda klädesplagg som syns i bild är helt jävla fläckfritt och ser ut att komma direkt från rekvisitafabriken. Men detta ska föreställa en tid då folk släppte sitt bajs rätt ut på gatan, nästan alla jobbade med hårt smutsigt handarbete och man tyckte att folk som badade varje vecka var överdrivet hygieniska. Så att kläderna borde ha några jävla smutsfläckar är fan inte för mycket begärt. Om trovärdigheten varit skadad tidigare så dog den precis en våldsam död. De ska dock ha lite cred för att majoriteten av hästarna i filmen är islandshästar. För hästar på den här tiden var betydligt mindre än dagens, så rida på en islandshäst är typ så nära det man kan komma i en film. Så det är ett litet plus. Vi ser den om typ 15 minus. Men ändå. Okej, var var vi någonstans nu? De rider in i staden och när de kommer hem har de fått besök av en korsfarare som precis återvänt från det icke-existerande korståget. Vi seglar hemåt med tre skepp. Nu närmar oss kusten här utanför för tre dagar sedan så bröt pesten ut på ett av skeppen. Och Ulf? Han är på väg. Till? Ja, hit förmodligen. Så han är på väg? Så vänta, när du sa... Han är på väg. Så menar du att han är på väg? Alltså du måste sluta fucka med min hjärna så här. Hem? Ja men för fuck's sake, vad fan tror du? Hem? Är han på väg? På väg hem alltså? Men är han på väg hem hit? Eller hem till någon annan? Ja okej, på väg hem hit. Men är han på väg hit då? Eller där 5 meter borta? Eller är det hit han kommer komma? Eller om jag ställer mig här borta, är det hit han kommer komma då? Eller är det hit kanske? Av någon anledning kan han inte vänta på att han ska hitta hem till staden själv, utan tänker reda ut och möta honom. På kvällen innan hon ska iväg sitter hon och har det lite myspysigt med sina barn. Och så säger ni så här, välkommen hem far. Får se nu höra. 1, 2, 3. Välkommen hem far. Detta var antagligen när de övade in repliker och så bara råkade de filma det. Förresten, exakt hur rik ska Hanna föreställa? Hon ser ut att bo i ett enkelt hus, men hon har ändå råd att ha 2 ljus tända. På den här tiden var inte ljus något man köpte ett jävla 100-pack av på Ikea. Ljus var en lyxprodukt och om man inte var väldigt rik så hade man bara råd att tända dem under högtider. Annars använde man ofta blås som var små träbitar som man doppade i kära och antingen satte rätt i väggen eller i en liten hållare. Förutom ljusen finns det dock inga som helst tecken på att hon skulle vara rik. Hon vallar får på dagarna och har inte ens råd med en fucking dörr. Seriöst, vad fan är det med den här filmen och frånvarande dörrar? Allt detta pekar på att hon bara är en vanlig bondfru, men samtidigt ser vi aldrig henne laga mat, mala mjöl, fixa ved, gå och handla, tvätta, sy, väva eller någon av de andra 100 sysslarna man hade att göra varje dag på den här tiden. Så, vad fan har de tänkt här? Det som antagligen har hänt är att de bara tagit en scen som skulle kunna varit med i ett modernt drama och klätt upp alla skådespelarna i livekläder och inte brytt sig ett piss om hur trovärdigt det blir. Fucking effort där alltså. Imorgon ska jag upp med solen. Okej. Men vilken av dem? 3 solar? Nej, nu har solen blivit tokig alltså. Man kan ju tro att detta är ett sätt att slänga in lite fantasy-element i filmen. Men det här är faktiskt ett naturligt fenomen som kallas vädersol eller bisol. Förr i tiden sågs det som ett dåligt omen. Och jag är faktiskt beredd att tro att det stämmer. För när jag såg de 3 solarna på omslaget kände jag på mig att det här skulle vara riktigt jävla hemskt skit. Svennebära tycker inte att det är en bra idé att hon rider iväg nu när det finns onda omen på himlen. Men eftersom Hanna är en strong independent woman gör hon det ändå. Och eftersom han är hennes svärfar och därmed mannen i huset nu när Ulf är borta går han bara med på det direkt. Om jag finge råda. Ja, råda får jag gärna göra. Men jag bestämmer. Ja, ja. Behöver jag ens nämna att detta inte är särskilt realistiskt under fucking medeltiden? Det här om något visar ju bara att de tagit ett modernt drama, klätt upp skådespelarna i pälsar och fula hattar och called it a day. Jag visste att det skulle vara envis, jag har bett Rask och Kjetil att följa med dig. Men Olof! Rask och Kjetil, är det seriöst deras namn? Det låter som att de är döpt efter brödsorter.
Nu vet ju inte jag ifall de här namnen faktiskt fanns på riktigt på den här tiden. Men även om de gjorde det så kommer inte jag kunna se annat än två påsar polarbröd springa omkring varje gång de är i bild. De rider iväg i alla fall och vi får ännu en monolog. Är det här sant, Ulf? Är jag äntligen på väg att möta dig igen? Detta är ju tjatigare än när de gör en recap efter varje reklampaus i tv-program. Och i tv-program så fyller det ändå ett syfte. Vad fan är syftet här? Åh fan, jag glömde det som hände för 5 sekunder sedan. Bäst som säger det en gång till. De rider sen rakt in i en mystisk och alldeles för perfekt dimma. Okej, vad fan var det som precis hände? De red in i dimman, sen kom det random folk springandes som sprang runt deras hästar ett litet tag, vilket gjorde polarbröden så rädda att de flydde, men Hanna bara stod kvar och sen stack de som attackerade dem iväg utan att ens röra henne. Vad fan ska det här ens föreställa? Jag har sett den här scenen flera gånger och jag fattar verkligen inte vad fan det är som händer i den. Det enda jag kan tänka mig är att de har tänkt att detta ska vara folk som flyr från pesten. Men sen när fanns det fucking gasmasker på medeltiden? Och varför behöver de ens gasmasker om de bara springer i en dimma? För det kan ju inte vara rök i och med att inte en jävel hostar eller gnider sina ögon av smärta. Alltså, jag är bara så jävla förvirrad. Vad än den här scenen handlade om så slutade med att Hanna nu får göra resten av resan ensam. Så vad var då ens poängen med att polarbröden följde med henne? De tillförde fucking noll och hade inte de hängt med hade de inte behövt göra den här dimscenen för att få bort dem av storyn igen. Alltså vad fan tänkte de? Hur som helst, hon fortsätter vidare själv. Detta är så jävla korkat. För det första så visste man inte på den här tiden att råttor hade något med pesten att göra. Det var inte förrän flera hundra år senare som man insåg att en sorts loppa som levde på råttor var den som spred sjukdomen. För det andra borde hon inte vara rädd för råttor oavsett. Råttor levde i mer eller mindre alla hus på den här tiden och man tyckte antagligen att de var ungefär lika irriterande som vi tycker flugor är idag. Så hon borde ju vara väldigt van vid att se råttor. För att råttor och människor levde så nära på varandra var det som gjorde så att pesten kunde spridas till människor från första början. Scenen slutade dessutom här, så det enda den här scenen gjorde var att visa att filmskaparna inte har gjort sin research. Bra jobbat där, grabbar. Nästa morgon kommer en fångtransport förbi hennes lägerplats. Det leder dock ingen vart, förutom att de lite klumpigt planterar Rolf Laskos karaktär som de behöver senare i filmen. Och de får även in att Roffe älskar kukskämt. Är du lika trång mellan benen som mellan öronen? Säg om det där, och du får en pil mitt i staken. En kul detalj är att Rolf Laskos karaktär beskrivs som en kedjefånge på baksidan av DVD:n. Hade det inte räckt med att skriva fånge? Nu låter det som att han är beroende av att bli fångad. Fan, nu är jag fast i en bur igen. Nej, jag måste sluta med det här. Det här får bli min sista bur. Varför är det sån oro i luften, Ulf? Alla människor som drar omkring, vad är det med dem? Och de med masker för ansiktena, vad var det? Ja, jo, tack så mycket för att du sammanfattade de senaste 5 minuterna av filmen. Men borde hon inte ha fattat vid det här laget att det är pesten som har kommit? Korsridan har ju redan förklarat det för henne. Varför är det sån oro i luften, Ulf? Pesten. Alla människor som drar omkring, vad är det med dem? Pesten. Och de med masker för ansiktena, vad var det? Pesten. Jaja, nu kan man ju undra vart Hanna är på väg. Och det är en bra fråga, för de har bara sagt att hon är på väg till stranden. Men tydligen ska hon hälsa på några vänner innan hon sticker till Ulf. Missar jag något när jag somnade innan eller när fan introducerades där? Jo! Men hon får inget svar och när hon kommer in i deras hus upptäcker hon att Magda har fått en köttbulle på halsen. Åh nej! Den hemska synen blir för mycket för henne. En annan som redan fått noga filmen är Kjell Bergqvist som spelar Kjell Bergqvist. Förstår du inte att Gud har lurat oss? Helvetet är här och det är Gud som är Satan. Han ska ju vara en karaktär egentligen, men precis som i alla andra filmer där han inte bryr sig ett piss bara är han sig själv istället. Kjell har sett tillräckligt mycket skit i sina dagar och tänker hänga sig. Jag förstår att det här är tungt att bära, Joel, men du kan... Du kan ju inte de där knoparna, Joel. Kom igen, ge mig den. Ja. Nu kan du hänga dig. Vad är det som har hänt? Har ni ingen aning om någonting där ute? Det är pesten. Jag har nog aldrig sett Kjell Bergqvist bry sig mindre om en film han är med i. Hans skådespel i Lillebror på tjuvjakt är ju för fan entusiastisk i jämförelse.
Vad duktig du är. Vad fan är det med ljussättningen i den här serien förresten? Sidorna av hennes ansikte är skuggat, men så som solen står borde hon vara helt upplyst. Så de måste nästan medvetet ha blockat ljuset så det skulle se ut så här. I så fall, varför? Vad i helvete har jag gjort för att behöva leva när alla andra är döda? Vad fan skrattar du åt? Bara ditt dåliga skådespel, Kjell. Jag vill inte leva! Det är ingen som köper det. Förresten, exakt vilken gren var det han hängde sig här? Det gick ju av på mitten, så det borde ju vara en bruten gren här någonstans. Men nope, så de har alltså slängt in en död gren och hoppats att ingen skulle märka något. Minus för klaffel där, men ett plus för att ni respekterade allemansrätten. Hela den här scenen ska ju vara extremt dramatisk och visa hur fasansfullt det var att leva när pesten slog till. Men det går inte att ta det på allvar, särskilt inte såna här repliker. Detta är lika pajigt som typ Xena Warrior Princess, men den stora skillnaden är att den här filmen tror att den är storslagen konst. Joel! Jag kollar hellre på Xena än detta, alla dagar i veckan. Kjell bestämmer sig för att skjuta fram sitt självmord och de rider iväg. Mot kvällen stöter de på en läskig religiös ritual. Det är nu det börjar kännas som att någon från Monty Python skulle kunna hoppa fram när som helst. Men nej, istället för att bränna henne begraver de henne levande. Böldpesten kommer, snabbt offra ett barn. Vilken tur att vi hann. Detta gör Kjell jävligt upprörd. Joel, Joel, det finns väl ingenting vi kan göra nu. Släpp mig. Joel. Eller ja, det var så det stod i manuset i alla fall. Du kunde ha räddat henne, Hanna. Jag hade hunnit. Ett barn har dött, Hanna, och det är vårt fel. Fattar du vad vi har gjort? Efter den där slarvigt regisserade scenen får vi ett par minuter där de bara sitter och diskuterar det som precis hände. Och här ska vi då få en inblick i karaktärerna och deras livsfilosofi. Tänk på mig själv först, så. Jag vill alla mun och vett i skallen. Jag hade valt att bli begraven med min egen dotter, men inte med någon jag inte känner. Hon kommer ätsa sig fast i din skalle så länge du lever. Flickan som blev levande begravd kommer sen springandes, för tydligen var alltihopa iscensatt av prästen som reser runt och utför samma ritual på flera olika ställen. Hanna bestämmer sig direkt för att adoptera henne. Undrar bara hur hon ska förklara detta för Ulf. Men Ulf, kommer du inte ihåg vårt tredje barn? Vi har haft det hela tiden. Alltså nog för att du varit borta i 4 år, men så glömska är du väl ändå inte. Inget konstigt här, vi har haft detta barnet hela tiden. Har du ingen? Jo, jag har min bästa vän Herr Spindel. Han bor i den här burken. Jag skämtar inte. Det där händer på riktigt och det följs aldrig någonsin upp. Inte för att du vet hur det skulle kunna följas upp, men... ja, vad fan. Nästa morgon fortsätter de rida och efter ett tag börjar de prata. Och sen rider de vidare igen. Sen luktar de på några böldpestlik. Och sen rider de vidare igen. Sen kommer de till staden där Ulf skulle gå i land, men får inte komma in och sen rider de vidare igen. Hade detta varit en roadmovie hade hela handlingen varit att de stannade och tankade var 5:e minut. Det enda som är värt att nämna från den här biten är en kille som ska föreställa ett böldpestoffer men som mest ser ut som en sorglig clown och som dessutom har det sämsta lipsynket i hela filmen. Snälla skjut mig! Jag orkar inte mer! Döda mig! Döda mig! Fucking patetiskt. I alla fall, när de inte blir insläppta i den här staden trots att Hanna skriker att Ulf varit borta i... sticker de till en fiskeby eller något där de tror att Ulf kan ha gått i land. Får vänta här så rider jag ner och frågar. Ja, för det är ju alldeles för riskabelt att rida ner alla samtidigt. Någon kanske får lite saltvatten på sig. Det finns dock en anledning till att Kjell rider i förväg. Hanna har ju inte haft en tråkig monolog på säkert 10 minuter. Och detta var ju ett perfekt tillfälle att klämma in den. Men den stora kärleken kommer då, känns det. Men det är fucking rövmög så vi hoppar över det. Det visar att Ulf har gått i land och sitter och vilar i en av stugorna. Ulf. Mm. Holy fuck. Micke ser ut som att någon sa till honom att se drogad ut. Och han svarade med att röka 5 kilo crack. Och hans jävla peruk ser ut som att någon tagit Joey Tempest 80-talsfrilla, klippt av den och gjort om den till en dassborste, använt den i 10 år för att tvätta toaletterna på en sunkig bar och sen gjort en peruk av det och tryckt på den på Mikkel Persbrands huvud. Nej, för fan Hanna, lukta inte på den. Du vet inte vad den har varit. Ja. Ja, så skönt.
Jag kliar mina bölder. När hon upptäcker att Micke är helt jävla sönderknarkad stormar hon ut ur stugan och tänker överge honom. Men inte förrän hon grätit i 5 minuter. Och jag menar bokstavligen 5 jävla minuter. Vart tog den mannen vägen som jag längtade så efter? Men nu talar jag om mig! Begriper du? Ja. Han fick de åren av mig, Joel. Jag ska skriva ett litet brev till Ulf som de kan ge honom om han vaknar. Jag gav honom den tiden. Först 1 år av väntan och sen 1 år till. Och sen 1 till. Och 1 till. Han har varit borta i 4 år, Kjell. 4 år! Först var han borta i 1 år. Och sen var han borta i 1 år till. Och därefter så tänkte man, nu kanske han kommer hem. Men nej, då var han borta i 1 år till. Och nu, kan du tänka dig, kan du tänka dig det här? Då var han borta i 1 år till därefter också. Nej, alltså man kan säga att han var borta först i 1 år. Sen blev det 2 år. Sen blev det 3 år. Sen blev det då 4. Eller så kan man säga att han först var borta i 2 år. Och sen var han borta i 2 år till. Jaja, hon ditchar honom och de rider hem. Och nu känns det som att filmen borde vara slut, för vad har de för mål kvar att uppnå? De hittade Ulf, det var lame som fan, och nu är det över. Men nej, såklart är det inte slut. Vi har bara kommit igenom första halvan av filmen. Nu ska de under 50 minuter rida hela vägen hem igen, och allt som händer på vägen är att de stannar och har några menlösa fillerdialoger och den lilla tjejen dör av pesten. Jag hade nästan lika gärna kunnat avsluta recensionen här, men det finns ett par till nämnvärda bitar, så låt oss hoppa till dem. Efter att ha ridit ett tag stöter de på en tredje random folkmassa som flyr från pesten eller något, och strax därefter kommer de till en övergiven kyrka. Den är dock inte helt övergiven, för Richard Wolff bor där och låtsas måla den här väggmålningen. Men ni målar väldigt bra. Tycker du det? Nej. Det lurar ingen med det där petandet. Det verkar dock som att det han målar ska föreställa processionen av människor som vi precis såg. Först av alla sprang prästen. Jag målar honom, Jesus. Men det var bara några minuter sedan vi såg processionen gå förbi och de här 2 sidorna verkar ligga precis bredvid varandra. Så hur han Rickard måla hela den här målningen på så kort tid? Är han en medeltida speedpainter eller ligger platserna egentligen aslångt ifrån varandra men de glömde visa det? Och om målningen inte ska föreställa dem som nyss gick förbi, varför var de då ens med i filmen överhuvudtaget? Efter att de lämnat Richard Wolff hör de att det kommer en mobb och avrättar honom. Hans karaktär var nämligen en jude, och det var en vanlig myt på den här tiden att böldpesten uppstått eftersom att judarna förgiftat en massa brunnar. Återigen ska det visa hur hemskt livet kunde vara på medeltiden och att det inte var så romantiskt som många filmer och historier ofta utmålade som. Men jag får bara en massa nya frågor. Var den här mobben samma grupp människor som vi såg innan? Det verkar så, för en kvinna som var med dem, och som vi även såg tidigare i staden, stannade vid kyrkan efter att de andra dragit vidare. Vi sprang iväg i mörkret när de tog juden. Men nyss verkade det som att de kom från kyrkan, så vände de om igen. Vänta, vi glömde döda juden. Jaja, vi får väl vända om igen. Och även om de här människorna inte kom från kyrkan, så borde de ju gått förbi den innan de mötte Hanna och company, eftersom de gick i motsatt riktning. Jag vet inte fan vad tanken är här, alltså om jag hade villat bort mig mitt ute i ödemarken hade jag fan känt mig mindre vilse än vad jag gör just nu. Kjell drar sen iväg med den där kvinnan de hittade och Hanna och tjejen rider vidare själva. Hanna bestämmer sig för att hämta Ulf ändå, som fortfarande är helt jävla stenad trots att det gått minst ett dygn sedan de såg sist. De sätter på Rolf Lassgård igen, som är sur för att alla som drog kukskämt för honom har dött, och när den lilla tjejen börjar visa tecken på pesten släpper Hanna ut honom för att han sa att han kan läkekonst. Kukskämtsroffe försöker hjälpa tjejen genom att åderlåta henne, men det går ingen vidare. Vad har du gjort? Det är satans svin! Jag lovar, jag försökte verkligen med alla ordror, men inget hjälpte. Så efter att han dödat lilltjejen försöker Roffe volta Hanna, men i sista stund vaknar hennes riddare i skinande peruk upp på sin knarkkoma och kommer till undsättning. Är Mikael Persbrandt seriöst en zombie i den här filmen? Alltså det ser verkligen ut så. I exakt samma stund dyker Kjell & Company också upp, för varför inte liksom? Och efter lite mer bullshit får vi se den där Hanna och Micke connectar igen för att allt ska kunna få ett lyckligt slut. Förutom då det där med böldpesten. Men det kan man bara sopa undan lite så. Älskade du någon av dem? 2 gånger på 4 år. Jag betalade för dem. Betalade du andra kvinnor för att ha sex med dig? Oh, ta mig nu! De har sedan sex i knappt 30 sekunder. Men vi får nog speeda upp det lite så vi slipper se Mikael Persbrandts face mer än absolut nödvändigt.
Jaha, det gick ju snabbt. Antar det för att Micke verkligen skulle bevisa att han inte haft sex på flera år. Och då menar jag alltså först ett år utan sex, va? Och sen därefter så var det ju ett till år utan sex. Men allt slutar faktiskt inte lyckligt. Hanna upptäcker att hon också börjar bli sjuk i pesten. Så medan Mikael rider in och träffar sina barn igen, sticker hon iväg och försvinner för alltid. Kunde hon inte gjort det första gången hon lämnade staden? Det hade besparat oss alla så mycket lidande. Så det där var tre solar. Jag kan säga redan nu att den inte förtjänar det betyget. Tre solar av fem alltså. Det här är typ filmversionen av en person som mumlar hela tiden, pratar i cirklar och aldrig kommer fram till vad den egentligen vill säga. Manuset är en jävla katastrof, man har aldrig en aning om vad karaktärerna är eftersom de knappt ens nämner vart de är på väg. Och det märks att ingen av skådespelarna bryr sig ett piss om filmen, utom Lena Endre, vilket antagligen är för att hon var gift med regissören. Det känns dock som att det finns bortslösad potential i den här filmen. Om manuset varit tajtare och de arbetat mer med att få till en dystopisk känsla så hade detta kunnat bli typ The Road, fast på medeltiden. En roadmovie om några överlevare i en apokalyptisk tid som försöker fly undan farorna och rädda vad som räddas kan av deras tidigare liv. Grundidén är alltså rätt bra, men genomförandet är, förutom en och annan snygg vinkel, nästan rakt igenom värdelöst. Men den här snubben har en hjälm med fyra lager läder under ögat av ingen synbar anledning, så filmen får 10 av 10. Betalar du andra kvinnor för att ha sex med dig? Oh, ta mig nu! Not my proudest moment. Knas?